Premiere Pro. Och när man startar programmet så kommer det här upp. Här kan man starta nya projekt. Eller de senaste projekten som man har hållit på med. Väljer att starta ett nytt projekt. Det första man får göra är att döpa projektet. Så döper det till Premiere Pro genomgång. Gör inga ändringar här. Titta bara så att location, alltså platsen som det är sparat på, skrivbordet, så, blir bra för min del. Så jag tar OK. Sen får vi vänta ett tag så att själva programfönstret öppnas. Här har vi nu själva... Det är lite mer tydligt för er. Programmet. Och om det inte ser ut så här så kan man gå upp under Windows och välja Workspaces. Editing är det som jag brukar använda. Sen för andra varianter så finns det effects, till exempel. Jobbar man med ljud så finns det speciellt för det då, och så vidare. Vi börjar med att plocka in någonting och jobba med. Och antingen så går man på File, Import. Och hämtar det materialet som man har tänkt sig. Nu ska vi se så jag hittar någonting här. Så här har vi lite grann. Tar och väljer de där tre videoklippen. Så, nu är de där importerade och man kan också gå direkt via utforskaren eller Finder så att man drar in materialet. Här har vi ljud och det är bara att dra in och lägga det just i projekt. Fönstret här nere. De här fönstren de går att justera på det här sättet så att man får mer bättre bild där man vill ha den. Du, yes. Hur kan jag se mina keyframes? Vi är inte där än. Ja, men jag vi är långt därifrån. Nu startar man då en så kallad sequence genom att dra det videoklippet eller det ljudklippet som man vill ha till den här timeline som ligger nere till höger och släpper där. Då startas en sequence och då ser man också en förhandsgranskning här uppe till höger. Om vi tar ytterligare en, vi fortsätter med nästa och lägger den efter. Ni ser att man kan lägga den i ett annat lager, men jag lägger den direkt efter och ser det som en magnet här som gör att det kommer precis frame to frame så att säga. Och nu har vi två stycken. Och det täcker hela timeline här, men det går att zooma in och ut. Så zoomar vi ut lite grann så har vi plats för ytterligare ett klipp. Så där. Tittar man här nu då så ser man att två av klippen, de har ljud. Där kan man dra. Ser man bild och ljud lite tydligare. Den här Video DJ, den har inget ljud. Så då kan vi faktiskt göra så att vi lägger in ett ljud där. Det här. Och det är jättelångt så då lägger vi det under. Sen zoomar lite grann som man ser här. Då kan man ta tag och dra det
så att det precis täcker den delen. Och flytta upp det också på det där sättet. Så det är mycket dra, släpp och så. Och som jag sa förra gången så har de här klippen har minne. Så om jag drar tillbaka det här ljudklippet ner så kan jag dra ut den till original size. Så att det blir precis som det var från början. Hela längden. Och så kan jag dra ner igen. Så man behöver aldrig vara rädd att det liksom försvinner någonting om man tar tag i ena änden och drar. Inte heller om man klipper. Som jag visade. För att klippa så har vi den här razor tool. Och om vi klipper i slutet av den här. Här. Kan se. Så. Så tar vi den här. Som visar var man är någonstans. Och ställer oss där. Då kan vi zooma in på just det stället. Och då berättar jag att varje, man zoomat in max. Så är varje sånt här streck här. Det är en bildruta. Och det visste någon, minst en här, att en bildruta är en 25-dels eller 24-dels sekund. Ofta så kör man då 24 bildrutor per sekund för att det ska bli flytande. Sen, nu för tiden kan man även ha 50. Det är lite olika då, vad man har för kvalitet, men det vanliga det är 24. Och nu har jag zoomat in det här extremt. Och jag kan zooma ut. Och det som är bra när man har den här markören, alltså play-biten som visar var vi är någonstans. Så zoomar man alltid runt den. Så man försvinner inte om man har den i mitten där. Det här klippet, om jag spela upp lite grann så är det bara att trycka på mellanslag. Spela det upp. Det slutade musiken där. Om jag då högerklickar på det här klippet, den delen som jag klöpp, alltså som är på slutet. När man högerklickar så får man en meny. Och där i mitten, jag vet inte vad någon som frågade förra gången, det finns speed duration, alltså hastighet och tid där. Om jag klickar på den så har jag möjlighet att speeda upp det här klippet. Om jag säger istället för 100% sätter 50 där. Vad händer då? Sockar? Det blir saktare och längden, det blir längre. Om vi tittar här så ser man att klippet blir längre. Och om vi då lyssnar på det här, nu får ni vara tysta för det är inte så högt ljud här. Ja, det blir väldigt långsamt. För på det där sättet så drar man ju ut klippet. Så det ska ske samma sak fast på dubbla tiden så att säga. Jag klickar igen. Högklickar. Och går ner på den här speed duration. Nu står det ju 50 där. Och den som observant. Det står 23 sekunder där. Om vi istället skriver 200. Då blir det en fjärdedel av det här. Det blir alltså drygt 5 sekunder. Och klippet blir mycket kortare. Ja, det gick jättesnabbt. På det här sättet så kan man då speeda upp någonting. Och ändra hastigheten. Få slow motion. Eller gå väldigt snabbt. Jag återställer genom att högerklicka. Och gå in på speed duration.
skriva 100 där. Och man kan avmarkerar, sen högerklickar jag på det här igen och väljer någonting som heter unlink. Jag klipper isär den kopplingen som är mellan ljud och bild, vilket gör att då kan jag spela upp den ena eller den andra. Ljudet vart ju konstigt, både när man gjorde det långsamt och snabbt. Så jag kan istället gå in och bara ta själva videon här på, säg 150. Eller nej. Nu tänkte jag fel. Jag menade 75 faktiskt. För att få bilden att bli lite långsammare. Vad jävlar. Nej, jag vet inte. Fördröjning. Då ljudet normalt, men bilden blir lite långsammare. Kan för att få lite mer effekt där. Å andra sidan så var ju det här ljudet kortare än bilden. Så då kan vi ta 150 och då får vi bilden att räcka ungefär lika länge som själva videoklippet där. Klippet går långsamt ändå när den tonar ut. Så det blir rätt bra synk där. Kan du inte ta 1000? Precis. 1000? Ja. Är det så snabbt kvar? Men 1000 går ju ingen snabbt. Nej, jag menar, va? Då går det ju jättelångsamt. Om man säger 10 istället. Nej. Eller 1000. Ja, okej. 1000, du menar, ja. Jag med. Jag med. Det kommer inte synas så mycket här då. Det bara försvann. Ja. Yes. Vad var det jag tänkte? Vi har jättemånga möjligheter att jobba med filmklipp. Jag återställer det här helt och hållet nu då. Och vill man kör ihop de här igen. Det var ju länkat från början. Då markerar jag dem båda genom att hålla shift nere. Trycker på båda. Högerklickar och ska vi se. Då kan man välja link där man tidigare körde unlink. Och då hänger de två ihop helt enkelt. Jag skulle vilja lyfta in en logga här faktiskt för att visa en grej. Så vi tar import. Sen går vi till mitt skrivbord och letar lite grann där. Det finns för mycket där. Mallar, ITG, loggor, nya loggan. Ska vi se här. Någon som ser bra ut. Ja, vi tar den där får vi se. Så, allting sånt här hamnar ju här i projektmappen under projektfliken. För det finns fler flikar här om ni inte hittar det rätt. De som var med förra gången minns att text och sånt, det lyfter man in och lägger över. Så jag tar den där och så lägger jag den i den här. Ja, bra fråga. Och ni ser här, nu ligger loggan där. Oj, den är rätt stor. Kan man ta tag i den här
Och den här kan man ju ändra längden på utan att det är en stillbild. Det är bara det att under den här tiden då ligger den med i filmen. Sen om jag högerklickar här ska vi se. Då finns det något som heter scale. Marcus. Det finns något som heter scale to frame size. Och i och med att den här den täckte mer än hela bilden då skalar man ner den. Och nu ser ni, nu täcker den precis. Nu vill jag kanske inte mena att man ska ha en logga så där. Men jag tänkte visa hur man kan leka lite grann med till exempel en logga eller en bild. När jag har den markerad och här uppe fliken Effect Controls, då finns det flera såna här inställningar. Vi har motion, så man klickar där. Så under motion, det är alltså rörelse, där finns det position, skala, rotation, anchor point och anti-flicker filter. Hörrni? Till att börja med så kanske den här inte ska vara mitt i bilden. Det skymmer faktiskt en del. Så om jag har den markerad och sen position här uppe och scale. Jag drar ner skalan lite. Jag för över musen och drar ner så att det blir 55 ungefär. Och sen på position här. Då drar jag upp den istället. Upp. Upp. Nu är det. Jag skulle ha valt en annan logga med vit text. Men ni ser principen. Så här kan man alltså styra sånt där. Och nu ligger den här med så där hela tiden. Från början till slut. Då finns den där. Mysigt. Mm. Sådär på hösten. Ja, det är härligt. Jag ska när jag kommer hem. Men om man vill att det ska vara lite mer action i till exempel en sån här logga. Så vi för den till början. Och där. Ni ser framför varje sån här inställning. Position, skala, rotation. Finns ett stoppur. Toggle animation. När man ska starta en animation då klickar man på den så där. Och då startar man en animation, alltså en förändring av ett slag. Och då drar jag sedan ut den här en bit. Och ni ser här ser man hur långt. Så säg 6 sekunder. Ungefär. Och sen sätter man en ny keyframe. Nu är det lite svårt att se just där. Vi kan dra så här. Men här finns två keyframe. En i början och en i slutet. Och med de här pilarna så kan man vandra mellan de här keyframen. Så man går till början och sen skriver jag hur många grader är ett varv? 360 grader. Nu skriver jag 360 där. Och då gör han om det till ett format som inte är lika lätt att komma ihåg. Men 360 grader, det kommer man ihåg. Och då är det ett varv här. Vill jag ha två varv så ändrar jag bara den ettan till två. Och om jag då, nu trycker jag enter och det tar ett litet tag att rendera det där. För det, jag har gjort flera förändringar. Men under tiden kan jag visa här att
Där renderas de här keyframen. Så man har en förändring så måste man starta med keyframe och sluta med keyframe. Och de keyframe, det är de här små diamantformade pluttarna, så att säga. Och med de här pilarna så vandrar jag mellan dem fram och tillbaka. Även om keyframerna ligger på en annan funktion, på en annan inställning, så kan jag använda de där att vandra med. Nu ser jag. Och som sagt, motion, det är alla de här. Position talar om var någonstans den är. Skala, storlek, rotation, hur det snurrar. Men anchor point, är det någon som vet vad det är någonstans för någonting? Sorry. Anchor point, vad det är för någonting? Ankarpunkt. Det är alltså, om man ska göra en rotation, så är normalt anchor point mitt i naveln, här på så här, men mitt i någonting, så att det blir symmetrisk rotation. Men jag skulle kunna förändra den ankarpunkten och sätta den i en örat, och då liksom snurrar man runt den punkten istället för den centrerade. Så här skulle jag kunna sätta ankarpunkten upp i den blå rutans vänstra hörn och få den att slänga runt. Men som sagt, normalt så sitter den alltid i mitten, så det blir en symmetrisk rotation. Det är vad som är ankarpunkt. Anti-flicker filter vet jag faktiskt inte vad man gör med. Det har aldrig blivit med. Men opacitet, har jag för mig att ni minns vad det var för något? Genomskinlighet. Så om man vill att någonting ska tona fram, då kan man använda den. Då sätter man den till noll först, och sen vid nästa keyframe. Vi kan spela upp lite grann. Trycker enter här. Så får vi se. Just det. Den rutan måste vara markerad. Och sen trycker enter. Och då ser ni, nu snurrar den där loggan där. Den snurrar ett par varv. Och sen fortsätter det som vanligt. Och om vi vill lägga på under tiden den effekten är. Så nu ska vi se här. Där kom lite musik. Ja. Så. Då går vi tillbaka till den första. Och går ner på opacity. Och se till att sätta keyframes även här. Där och där. Och då vid den första så sätter vi den där till noll. Så går vi till andra och där har vi 100. Och jag hoppas att den här renderingen går lite snabbare. Jag klickar på rutan, the timeline, tar enter, och det tar lång tid där också. Men då struntar vi där. Utan vi kör ändå utan att rendera. Det funkar. Om man tittar då på loggan, så ser man att den från början nästan är, den är osynlig. Och sen när den roterar klart, då är den helt synlig. Och det beror på att jag satte första keyframen här till noll. Kapacitet noll, helt genomskinlig. Och sen till 100. På samma tid som den här roterade de där två varven som vi har där. Så det där är det. Hastighet kan man också ställa in här nere. Det är samma sak som den andra, fast här kan jag sätta de här keyframes på ett lite annat sätt. Jag behöver inte klippa i filmen och välja att just det klippet ska vara en viss hastighet, utan här styr jag det via keyframes istället. Sen tänkte jag också, innan vi pausar här, ta och visa en sak som jag kallar bild i bild. Om vi
zooma lite grann här. I slutet av en film så brukar det ibland vara eftertexter, ibland är det bilder och så. Man kan göra så här att vi lägger in de här klippen här på slutet. Men, kom igen, så. Sen här tar jag en länk och tar bort lite grann där. Och jag minimerar dem där. Så, eller minimerar jag inte. Jag drar ner dem till lite kortare tid. För det är bara en eftertext. Och sen lägger jag dem precis efter. Drar in dem. Sådär. Och nu ska vi se. Om jag nu spelar det här. Vad är det som händer? Ja, nu, det där vart ju faktiskt lite konstigt. Men vet ni vad det beror på? Det där beror helt enkelt på att det är olika bildstorlek. Olika frame size på. Den som syns bakom här, elden, den är lite större än den andra. Då ser man den i bakgrunden. Och det var lite grann det jag tänkte bygga på. Att, för det är den här, den som ligger överst, det är den som syns. Det är rätt logiskt. Har man någonting som ligger över, då ser man inte det som är under. Så jag kan lägga massor här, men det är alltid det som ligger över som syns. Om jag inte gör som så här, att jag markerar den där övre. Jag drar ner den till 45 i storlek. Och så ställer vi oss där. Och då ser ni att, titta, den där hamnar där. Och då kan jag också trycka på position. Se, så. Och. Då får vi, så vi ser båda bilderna. Och gör likadant med nästa position. Yes. Så att texten var tvungen att vara längst upp. Vad händer om man har den längre ner? Syns den inte? Okej. Okay. Då skyms den. Då finns den inte där. Om vi säger. Så, nu har jag lagt de där tre så de syns. Och nu har vi den som ligger längst ner. Den syns ju också bakom de här. För de här har jag gjort mindre. Om jag nu tar den där och gör den också. Sådär. Lite mindre. Drar den åt sidan. Man kan ju dansa så här. Leker lite grann så där med bilderna. Då kan man. Sen kan jag ju också göra så att de visas vid lite olika tillfällen. Som jag då spelar upp slutet här. Då är den där. Loggan ligger med där. Den försvinner. Här kan man lägga på någon sån här toning. Så det tonas ner. Och sen. Så alltså it is not mysigt. Ja, sen kommer den där. En liten återblick. Sådär. Och då kan man lägga en text bredvid. Så kommer den. Bredvid. Och så kommer nästa. Där. Vet du, skolan är fetsad. Och på det här sättet är det inte helt ovanligt att man lägger in såna här bloopers efter filmen. Men då är det inte ibland är det hel bild, ibland lite grann så där att man har delat upp det i små bilder. Och hur var det? Yes, Melinda. Det kan vara på olika sätt, olika program. Så kan man göra. Ja, visst. Ja, kul. Jag tänkte gå igenom en grej till. Hörrni, var någon som minns hur man la på text? Nej.
Ja, så man text. Upp, där någonstans, typ fil eller någonting. Jag skojar. Jo. Hallå, fil. Tips. Jo. Tips. Det text du kan trycka där nere vid lagren, så finns det en text. Det är ett fel du kan trycka på bara. Den där. Ja. Ja. Och sen då? Sen trycker du bara på skärmen och lägger den. Tryck bara på svarta ytan. Men det var ju det jag skulle lägga den. Så kan du bara skriva. Men då får jag inte det jag vill. Vad vill du ha då? Men om du går in på det du var ute efter. Det du frågade efter. Om du vill kunna keyframe, va? Ja, men där har du text där nere, längst ner till vänster ungefär. Sen kan du välja transformation. Ja, ja. Ja, kolla här. Om man går på file, new. Och sen lägger till title, exakt. Så får vi möjlighet att döpa den här texten. Efter text eller någonting. Okidoki. Då har vi en hel redigerare med massa förvalda texter och sådär. Markera vad jag vill vara, vilken text jag vill ha. Och ja. Oj. Nu renderar han där. Efter texter. Efter filmen. Kommer här. Ja. Så där. Sen kan man ju justera det här som man vill. Om man vill placera den. Ja. Efter texter kommer filmen. Eller nej. Efter texter. Är jag inte nöjd. Så är det bara välja någon annan. Cool. Förformaterad. Text. Illgrönt. Kan ändra storlek. Och här. Där väljer jag då om jag vill att den ska rulla över skärmen. Så istället för still så väljer jag roll. Och att den startar utanför bildskärmen och slutar också utanför bildskärmen. Sådär. Så. Släcker ner den. Lyfter in den här. Ska vi se. Lägger den över. Där uppe. Och så. Lägger den på hela den här biten som de sista går. Och då man spelar upp det här. Händer ingenting. Där kommer de. Och nu går de ju väldigt sakta. Vi gjorde den så lång. I och med att den var är så lång, ja. Exakt. Och ju kortare jag gör den, desto snabbare går den ju. Och jag sa ju att den skulle börja utanför skärmen och sluta utanför skärmen. Nu hackar den lite grann här för den är inte färdigrenderad. Så, vill jag förändra någonting så är det bara att dubbelklicka här nere i den just textfilen. Och sen lägga till någonting. Efter texter, efter filmen kommer här efter filmen. Ja. Jag kommer inte på något smartare. Och kan fortfarande göra förändringar. Fet. Text. Italic. Ja. Och sen är jag väldigt klar. Släcker ner den. Och då är det automatiskt sparat. Så. Nu har vi har lagt in, vi har inte lagt på några övergångar, men vi har klippt lite grann. Vi har lagt in en ersättningsljud, lagt på lite text, gjort lite bild i bild. Vi har ändrat hastigheten på filmerna och vi har roterat en logga som vi har lagt in. Fått den att tona fram. Genom att ändra opacitet. Så det är i princip. Ja, finns i bilden.
det är i princip det jag har tänkt att vi skulle gå igenom här. Idag. Jag får mig det var någonting mer, men det får vi ta nästa gång, tror jag, Melina. Några frågor? Nej. De har med det här att göra? Såklart. Det enda som är att göra nu, det är att rendera. Effekter. Ja. Det finns... Marcus, du hade också en fråga. Ja, nu vet jag inte för det kommer att gå. Jo, vad fan ska vi göra med det här? Vad är det vi ska göra för någonting? Ja, bra fråga. Ja, jag har redan, alltså, skulle vi bara hitta på något helt random eller skulle vi följa något? Just nu så tanken att vi helt enkelt tittar och lär oss olika saker. Men sen ska ni ju få göra film också. Och använda de här funktionerna. Men en fråga, ja. Oskar? Är du med? Ja. Här under effekter. Där har vi ju tittat. Vi tittade förra gången på det finns ljudövergångar. Alltså audio transition och video transition. Videoövergångar. Men det finns videoeffekter. Och här finns det en enorm massa olika effekter. Jag vet inte ens vilken jag ska gå in på. Bara blur. Ja, det kan vi göra. För att få liksom lite känsla för hur det kan se ut. Det är schysst om ifall någonting ska så här, flyga in. Ifall en text ska rulla in eller någonting. Om vi tar den här elden till exempel. Då, det här rekommenderar jag att ni helt enkelt testar er fram. För det finns ingen universal. Men om vi tar en compound blur, så drar man den och lägger den på klippet. Sen markerar jag det klippet, går till effect controls och då ligger den längst ner, ska den göra här, compound blur. Och då kan man då, ni ser redan här att det är rejält suddigt. Om jag drar ner den där så får vi tillbaka skärpan. Så man vill lägga in den där och få den där oskärpan att tona in eller tona ut, så kan man använda den här. På det sättet. Ja. Yeah. Och sen så tar vi och enter och renderar. Så. Yes, vilket format är bäst att spara i? Formatet, det beror helt enkelt på syftet. Ja, men jag vad du ska göra. AVI funkar de på det här? Funkar det på de här datorerna? Ja, ja, visst. Ja, ja. Det det. Så som sagt, man sparar projektet och sen exportera till media. Beroende på vad man ska göra med materialet. Efteråt så finns det olika varianter här. Ska du ha bra kvalitet så funkar H264. Går också QuickTime-format funkar bra. Vill man ha lite högre... Kom in, min Mac funkar bra på. Vill man ha hög kompression på den så kan man ta något MPEG-4-format. Blir liten, men kvaliteten blir sämre. Är det här samma som med After Effects, att du måste kryssa i att du vill spara den med ljud eller kommer det in automatiskt? När du väl har valt där, då standard här är det export, video och audio. Vill du inte ha ljudet, då kryssar du bort det. Och sen väljer man export eller queue, alltså lägger i kö. Om man håller på med flera saker samtidigt så kan den här exporten ta lång tid. Då lägger man det på kö, så kan man jobba vidare liksom och köra det där sen. Eller om man har flera grejer på gång samtidigt. Men export, då renderar han och exporterar till en färdig filmfil. Och det där
kan ta rätt lång tid, framförallt om man har säg en timmes eller en och en halv timmes material. Nu gick det här relativt fort ändå. Så, ja, det var det jag tänkte vi kunde ta en paus här, så får ni testa det här helt enkelt. Thank you.